Ja, man sover bra inuti den här husvagnen, Kabe, briljant. Bra ventilation. Jag har ställt upp ett litet fönster också. Så jag har testat att sova här natt och det har varit jätteskönt. Den är riktigt mysig också. Den här husvagnen är riktigt mysig och snygg. Och som sagt, det är lite smågrejer. Det saknas en sån här beslag där på den hyllan. Och det är väl det enda. Det är nytt lås också på den. Så låset är helt nytt. Kylskåpet är nästan nytt också. Och såna där grejer kostar massa pengar. Bogvagn, fyra hjul. Många schyssta detaljer, men här uppe är till exempel ett uttag för en riktig kökslampa. Där uppe. Den här klockan är supercool. Och de här spotlightsen är också coola. Snygga gardiner runt om. Dynorna är i bra skick. Det är bara jag som har lagt en massa grejer. Jag har legat och sovit. Dynorna är fräscha. Det ligger dynor med där uppe och där inne också i det där förvaringsutrymmet. Det ligger extra dynor. Och det ligger en antenn där inne också. Det är en hög tv-mast upp till. Och så är själva tv-antennen där inne. Så den är väldigt väl underhållen och väl omhändertagen den här vagnen. Och som sagt helt schysst. Ingen lukt, ingenting sånt. En fin gammal vagn. Jajamensan.